Vekkri av Ovastevnen skal drekkas kallt, en 8-12 stig. Etter 5-6 øl skifter vi over til slupp, gull, eller kanskje en sterskan vekk. Et eller annet ære av de fralige vørene fra førjebjør. Så er best etter som er å si, gå og Ovastevnen og skål, eller sommel. Å nei, teltet rykker ikke. Hva skal jeg gjøre? Combine IT, Torben. Hei Torben, kan du komme og ordne teltene? Jeg slipper ikke Facebook. 2500 kroner, ikke problem. Combine IT. Halsrøy melder til at nøyta høyt vi måtte sjukdommen og graviditeten, men vi bare nesten ikke vi nøyta ikke høyt og hava 06. Nøstigeren. Nei, jeg vil slutte høtt, ja. Nei. Who can say where the road goes, where the day flows, only time? And who can say if your love grows as your heart shows? You gonna do? Yeah. Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Nei, her ikke spår. Her bare noen flasker og... Og sigaretter her, og Mauren ender her. Han ender her oppe, ja. Og en sigaretter her. Passa. Hver fane ble min espresso av? Cappuccino? Maggis. Det er ikke ivast at her det er. Det er slumla vershus her ut. Ja. Det är bevismaterial. Nej, det är min. Amatörer. Jeg lukter kommand med etter en Smirnoff. Det er ikke første flaskan han drukk. Nej. Og hver gjerningsmævren? Han är överallt. På innan han døy, det er funnet av onk. Jag tror. Hvordan kan du selge en av dem for en sunde? Hey, wait from my grabbeite! Kriminalkommissær Barnaby, Jessica.
Vi tar några spårningar spela dig. Kännes du igen, mannen? Nej, jag har inte säga nej. Brukar det jag blick och hicka som inte här. Helt tjäna mannen här. Jag känner några Kim. Kännes du igen, mannen? Kim sysna vann. Nej. Nej, jag känner inte. Hick efter mynterna. Nej, jag känner inte. Han har varit brott med brillorna. Prøv hick ordentligt efter mynten om att... Oj. Ja, okej, han körde att det är här uppe. Och sen, där igen. Ram och kolla. Där kan det var skuld. Nej, Sånne det den 12 kända. Det var stå Maggis. nej. Det är en cigarettstopp i tunn DNA, ja. Så ser jag du varst. Okej, Det var nog bara eisna. nej. Jo, ta vars du, Kim. Här är snapsaglas. Tjaba. Vi tog in någon DNA, ja. Ja, det. Politia. Kommissär Barneby. Jessica. Det var några spårningar. Jag säger Kim. Kim. Barneby. Jo, oj. Han tar det här. Det är en hoppläge. Det är några hoppläge. Fast det lite. Okej. Så får du attra Maggis. Nej, jag får det inte. Är det en ölflaska sen det sagt när vi tog in någon DNA, ja. Tisna Maggis. Oj, jag har en man. Du är snackar atletisk typa, Kim. Jag är här nu. Ange ska bedla mig in att du är runde mellan ba och Maggis. Du kort. Nej. We can climb so high. I never wanna die. Born to be wild. Born to be wild. Let's try to do, Kim. Okej. Men själv som svån som tog här. Rätt inte, Kim. Du rattlar en telefonsamtal. Jag har korttelefonnummer till André. Du rattlar en samtal. Nej, jag Andrea. Hon det var jag inte så rätt. Jag går mot den. Okej, jag har kort mot den. Och jag var rätt att nästan Elisabeth. Men inte Ryssland det var gott det. Du kan ta gargor till loppa på här. Jessica, vad är straffen? Sträcka korslinals. Det är en straff för att jag kollar skjutnals. Du kan gå färre. Ja, du får göra här. Tack för det. Det var hyggligt. Born to be wild.